1224 polynomet p av x beskrivs av formen. Skriver jag formen då. P av x är lika med 6x upphöjt till 2 subtraherar 48x. Vilket polynom är q av x om den rationella uttrycket p av x dividerar med q av x kan förenklas till 2? Så ska vi titta. Vi skulle vilja leta efter q av x kan förenklas till 2. Så om jag dividerar den, skulle jag göra a då. 6x upphöjt till 2 dividerar med 4, 48x. Jag skulle ha någonting, q av x där, det är lika med 2. Så om jag kanske, för jag skriver q av x här än så länge. Då måste jag ha, multiplicerar jag den och den. Så jag har 6x upphöjt till 2, subtraherar jag 48x. Är lika med 2 multiplicerar med q av x. Sen dividerar jag båda led med 2. Så har jag, om jag kan hitta så att jag blir av med 2 här, så det blir bra. Den här blir 1 nu, så har jag q av x. Så att om jag kan ha 2 där, vad blir svaret här? 3x upphöjt till 2. Subtraherar man 24x dividerat med 2. Så mitt q av x måste vara 3x upphöjt till 2, subtraherar man 24x. Prova om ni kan dividera, kan dividera den med den, så får ni 2. Då har ni fått rätt svar. Ska vi fortfarande ha 3x då? Så har vi px där b. Så har vi 6x upphöjt till 2, subtraherar med 48x, dividerar med q av x, är lika med 3x. Vi gör exakt samma, så vi multiplicerar båda led med q av x. Det har jag inte gjort här, förlåt, jag skulle ha gjort det. Så den här blir 1. Man ska visa vad man tänker. Eller vad man gör. Så 6x upphöjt till 2, så tar jag 48x. Är lika med 3x. Multiplicerar med q av x. Så dividerar båda led med 3x. 3x. Så skulle jag få, om jag kan göra 3x här. Hoppas jag, 3x. Ja, det går väl. 2x är det som är kvar, så har jag 3x multiplicerat med 2x är 6x upphöjt till 2. Så det här med, vad blir det? 16 gånger 3 är det. 18, ja 48, 16. Och det blir ingen x. Den är ingen x. Det är bara 16. Dividerar med 3x. Är lika med den här 1 nu. Så q av x. Så ser ni att den här är 1. Så har jag bara q av x nu. Är lika med 2x. Så tar det här med 16. Så se. Jag tror jag har sagt 2x multiplicerar med 16. 2x subtraherar med 16 ska det vara där. Okej, nu är det dags för d. Det är en annan penna. Den vill inte. D. Vad säger? Nej, det var C. Oj. Förlåt då. Det var ingen D till och med. Bara C. Okej. Vad säger C? 8. En x minus 8 är svaret. Okej. Wow. Vad säger? Vi har 6x upphöjt till 2. Subtraherar med 48x dividerat med q av x. Är lika med x subtraherar med 8 dividerat med 2x. Om vi
multiplicera båda led med q av x och 2x q av x och 2x. Och sen kanske vi kan göra direkt här. Nu. Om vi kan dividera båda led med x subtraherar med 8. Jag krånglar till lite. Båda led. X subtraherar med 8. Så att den här blir 1. Den här hela blir 1. Den här hela blir 1 också. Och den här blir 1. Då har jag 2x subtraherar. Jag multiplicerar med 6x upphöjt till 2. Subtraherar med 48x. Dividera med x minus 8 är lika med q av x. Det är bara q av x som är kvar där. Är det något som jag kan göra här? Tror inte det. Kan jag hitta x minus 8? Ska se. Om jag har 2x. Det blir 12x upphöjt till 2. Är 3. Subtraherar med 96. X upphöjt till 2. Dividerat med x minus 8. Så att. Om jag kan hitta någonting. X minus 8 där. Då kan jag hitta mitt q av x. Ska vi se. Kan jag dividera 96 med 12? Så jag kollar. 96 dividera med 12. Det är 8. Oj, det var det. Så har jag den här nu då. Så har jag 12x upphöjt till 2 multiplicerar med x. Så har jag 12x upphöjt till 3. Och sen har jag 12x upphöjt till 2 multiplicerar med 8. Så har jag 96x upphöjt till 2. Som du har sett nu kanske, så har jag q av x. Så har jag 12x upphöjt till 2 som är gemensam faktor, så har jag x minus 8 inuti parentesen. Och jag grupperar också nämnaren i x upphöjt med 8. Den här blir 1. Så mitt q av x är lika med 12x upphöjt till 2.